här är kriminalkommissarien. Han kan se tre rutor framåt och tre runt ett hörn. Bra att ha när det gäller. Inte klokt. Vadå, var det som inte klokt? Ja, men nu kan man ha med en figur som kan se runt hörn. Därför att han har en väldigt lång hals. Vadå, det är ju ett spel! Helt orealistiskt. Vad har det med saken att göra nu då? Ja, men vad är det för mening med det då om det är helt orealistiskt? Vad fan pratar de om orealistiskt? Vad säger de om schack då? Är det också fel? Något så fullständigt orealistiskt som schack. Ja, schack. Det är... I schack finns det hästar som hoppar åt sidan. Är det realistiskt då? Har du någonsin sett en häst som hoppar två steg åt sidan? Ja, okej då. Så här. Hoppar så här. Mycket realistiskt. Verkligen. Du behöver inte överdriva. Reg! Och löpare som går på snedden. Har du någonsin sett en löpare som springer så här? Va? Har du det? Jag bara undrar. Har du någonsin sett någon jävla löpare som springer så här? Reg, sätt dig ner. Fortsätt nu. Okej. Norrbottens teatern presenterar Alla älskar Norman. Jag älskar dig. Se alla tre pjäser. Eller en. Eller två. Animal magnetism. Alla älskar Norman. Komedi av Alan Ayckbourn. Mästare i rapkomedi. Med många undertexter. Vad är det frågan? Slut Norman! Ja, nu slutar du med det där. Jag varnade dig förut, Norman. Norman, lägg ner. För hon är så fullständigt irrationell. Norman. Du vet ingenting om vare sig moderlighet eller kvinna. Norman, tigger du stryk eller? Nej men sluta. De som vet. Norman.